들어오기만 참 fucking street fast. 걷지 마. 그냥 fucking queen. 네. 알았어. Snart nu vet jag inte hur länge till jag orkar kolla på det här. Tjo, go vänner, och välkomna tillbaka till en sprillans ny video. Hoppas verkligen att ni är fett taggade på den här. För nu har det ryktats om att det första stora bråket har nu kommit till Ex on the Beach. Så jag ska alltså droppa in på det här klippet och se liksom vad det handlar om. Och om jag kommer att försöka lägga mig i och skapa drama, det vet jag inte. Vi ska i alla fall se nu vad det är som händer i huset. Så tacka till jättemycket nu genom att tumma upp den här videon. Gå ner och prenumerera här på kanalen. Om ni vill se mer reaktioner från mig så kör vi! Adrian, känns som att du är i ett annat mode insikt än vad du gör nu. Nej, jag är mer chill den här gången. Orkar inte bli sårad. Jag vet inte riktigt vad han menar med det, att han inte orkar bli sårad. Är det för att han vill nog inte ha något mer drama om det här och att han kanske inte vill ha några mer vidare relationer med Jasse? I don't know. Men på något sätt, det känns som att något kommer garanterat spåra. Tycker du synd om någon? Tycker du synd om någon? Nej, det var inte det vi sa. Det var inte bra. Oj, där går Jasse direkt igång för att hon, ja, hon satt bredvid Sara där och som snackade med Adrian, och då triggades tydligen Jasse igång på det, men det var ju liksom inget viktigt. Det var ingen kärleks eller flört de snackade om, så jag förstår inte varför ta upp en ta illa om en sån sak egentligen. Jag vet inte. Det var ingen. Hon bara, det känns som att du är annorlunda. Hon bryr sig. Men jag ser ju att ni klickar. Jag är inte jävla av liksom. Snälla! Det är klart vi klickar. Jag klickar med alla. Redan att hon har misstanken om att de alltså klickar, och Adrian direkt om att han i princip klickar med henne, han klickar med andra. Kom igen, man kan väl få klicka med vem man vill. Det betyder liksom inte betyder att det behöver vara någon kommande relation på det hela. Klickar man med allihopa, då kan man i alla fall vara gruppens vän. Så det känns i alla fall lite överdrivet. Nu vet jag liksom inte om det är skådespeleri eller om det är verkligen seriöst, för jag tycker att det känns lite småbarnsligt. Kan jag gå där? Nej, men nej, Sara. Alltså sluta vara en fjant. Åh, det där kanske inte var bästa alternativet av Adrian att säga att hon beter sig som en liten fjant, just för att man vet ju såklart i Jasse att hon är en sån som, hon vill ju inte bli sårad. Jag menar, vem vill egentligen det? Men att få den komplimangen av sitt ex kanske inte var det bästa draget. Så Adrian, han bör nog vakta sin tunga innan det blir tumult. Jag vet inte, att prata med en tjej som står bredvid henne typ. Alltså man bara, så du sover i samma säng med Niklas i typ en vecka, bara, fan vill du mig liksom? Där är också någonting han har rätt i. Jag menar att, varför ska hon hålla på och klaga att hon håller på liksom med Niklas inne i huset, och Adrian är en sån, han vill visa att han har gått vidare, han bryr sig liksom inte. Men tydligen, något verkar trigga igång ändå Jasse av att hon kanske inte klarar av att se att sina ex håller på med andra tjejer. Och om hon kanske vill hålla på med andra killar framför Adrian, det är var och en. Men alltså personligen för mig, jag skulle inte heller acceptera om jag ser de mina förflutna förhållanden liksom stå bara en meter ifrån mig och håller på att flirta med någon annan. Det är inget jag skulle vilja se direkt. Så om det här nu kommer leda till riktig drama så det spårar ut, I don't know. Hon är soft, vi snackar. Du sitter bredvid, du snear för att jag pratar med en människa. Softa, vad fan. Som ni hör, han liksom bara stod och snackade. Det var inget så att han höll på att flirta, inget han ville komma liksom i närkontakt eller något sånt där. Och jag förstår såklart, hon satt ju bredvid och smyglyssnade, kanske hörde varenda grej hon sa, men det var ju liksom ingen mer än så. Kom igen, tagga ner. Jag är en extrem svartsjuk människa, och den som har missat det, då har man sovit under en sten. Alla vet nog att jag är väldigt svartsjuk. Ja, vi vet att du är svartsjuk, men är man det så får man väl vara det. Men det är väl liksom att du har nog inte haft det lätt i livet med att hitta rätt killar. De kanske varit en riktig douchebag mot dig, och jag förstår att du kan bli svartsjuk också om du ser ditt tidigare förhållande och håller på liksom precis framför näsan på dig, liksom att han håller på att flirta med någon annan. Så om Adrian kommer ta sig ur den här, kan man säga, rävsaxen just nu, det får vi se. Jag orkar inte att du kommer fram och säger till mig när jag står bredvid människor som står bredvid dig, och du först och främst antyder att vi sa någonting som vi inte ens sa. Exakt! Han bara
inte står ut med att ha en svartsjuk, alltså ett svartsjuk ex som håller på typ hackar upp sig på att se honom stå och snacka bara med en tjej. Helt vanlig dialog, och då triggas alltså Jasse igång på det. Jag förstår verkligen att det blir lite småtjatigt. Kom igen, du har ju gått vidare, jag har gått vidare, släpp det bara. Alltså, tycker inte du det är okej att vi pratar? Ja, det är inte så konstigt att jag är hjärnspöken. Nej, det är inte alls konstigt. Tyst och lyssna, nej, klart. Nej, men var tyst. Fattar du det eller? Nu vet jag inte riktigt hur jag ska ta det här, för jag står liksom nu inte på någon sida, utan jag försöker bara få uppfattning om vem som egentligen har rätt och fel. Men av att Jasse liksom, hon verkar lite nu utåtagerande, och han såklart vill komma till punkt, men typ Jasse vill inte göra det. Så jag vet inte riktigt vem sida jag står på, för att vara helt ärlig. Men det verkar som att hon inte accepterar att han har den där attityden mot henne, och det, jag vet inte heller om jag skulle acceptera att någon tror att den ska kunna och vara styr och ställa och vara manipulativ. Aldrig att jag accepterar det. Här är min första dag. Har du gjort någonting för att få mig att ha kul här inne idag? Har du gjort någonting för att jag ska må bra här inne idag? Det har jag verkligen. Första dagen in i huset och redan ska det liksom bli kaos av att Adrian ska få skäll för att han stod i princip och bara snackade med en tjej. Och det är ingenting annat. Ibland tycker jag att livet är extremt orättvist för vissa. Men nu det här är att Adrian kommer in och han får redan den här skiten på sig. Är det okej att du pratar med de andra deltagarna i programmet utan att du ska snea på henne? Men jag kommer snea, jag har sagt det till dig. Redan där tycker jag att det är lite att ta i av att hon i princip säger att hon kommer att snea. För att hon klarar i princip inte av att se att Adrian alltså ska stå och snacka med en tjej. Men på något sätt, jag tycker att av hela det här upplägget, jag hade riktigt inte klarat att vara inne i det här huset. För jag vill liksom inte ha ett skit, då lovar jag alltså det. Alltså jag vill inte ha något med mina tidigare förhållanden att göra. Alltså de kan gå vidare, och jag skiter fullständigt i hur det ser ut för dem idag. Någon kanske sitter i fängelse, någon kanske har hamnat i ett missbruk eller någonting. Jag har gått vidare, jag släppte det där tidigare. Men som det ser ut i den här situationen, då verkar som att det inte riktigt är släppt för 100%, utan det kan man säga är 90% man har lagt ner stridsyxan. Men på magkänsla så kommer det här snart att utarta. Ja, det är inte normalt att jag känner så här. Alltså, vet du vad? Det är inte normalt att du kan prata med människor utan att du snear. Jag har inte sagt det. Jag har inte sagt det. Inte normalt att snea när han pratar med någon annan människa. Fast det är ju det precis du har gjort, Jasse. Du måste ju bara erkänna det. Och att Adrian kanske verkar ta in för mycket av att hon tycker att hon överreagerar. Och på riktigt, jag vet inte vem egentligen jag står på, vem sida jag är. För jag vill inte hålla på att bilda någon sån här team Jazz eller team Adrian. Men i situationen som det ser ut nu, jag tycker bara att du behöver liksom inte bry dig för mycket av att se honom håller på och snacka med andra. Men kanske inte är så smart att göra det precis framför henne, utan kanske går runt ett hörn och snacka utan att hon är liksom innanför synvinkeln. Det kanske är det som ska vara mer utav. I don't know. Göra. Ingenting. Lyssna här, att du väljer att göra ett visst, alltså, att jag ska acceptera att du kan prata med människor utan att du snear. Jag ska snea på henne. Jag har inte sagt det. Men lyssna här, du antar att jag ska tycka, alltså, att jag ska acceptera att du har sovit med Niklas och tycker det är soft. Vilket är okej. Men sluta med Niklas hela tiden. Vad har det här med Niklas att göra? Ingenting. Han försöker bara säga av att han inte bryr sig. Alltså han accepterar att Jasse håller på med Niklas i huset medan han står och kollar på. Och det accepterar han. Men det verkar som att Jasse, hon vill liksom visa raka motsatsen. Att hon klarar inte av att se Adrian strula med någon tjej medan hon kollar på. Men jag tycker att det känns på något sätt lite som en rent av lekhörna av det här. Verkligen kan bli lite provocerande att se, men på riktigt, jag vet inte hur de ska lösa det här problemet, för just nu allt är bara kaos säkert i deras hjärnor. Att du väljer att göra ett visst val som att sova med Niklas och allting, vilket jag ska acceptera, men att ingen av kan du vara tyst och lyssna. Nej, klart men att nu tycker jag verkligen att det här blir för mycket, och att han försöker komma till punkt men blir avbruten. Jag tror inte heller av sånt där, av att jag vill gärna komma till punkt, men ska du hålla på och prata in i mun på mig, du får vänta, tagga ner, utan har jag en hel ordfras och vill ha ett slut och avbryter du mig innan jag ens kommer till punkt, då får du verkligen ta och
tagga ner på din attityd i så fall. Och det här är precis som att Adrian vill bara liksom förklara av att han inte bryr sig, han har gått vidare och att han klarar av att se Jazz håller på med Niklas i huset. Men tydligen vill inte hon höra hela historien, och han vill bara liksom att kan du bara vara tyst så jag får prata ett punkt. Men det vill inte hon. Alltså det här är ju, nu är det på riktigt barnungar i en sandlåda. Att du inte accepterar att jag pratar med en annan kvinna runt bordet när du står bredvid är för mig befängt. Och nu säger alltså Jess att hon kommer inte göra det för, liksom för kanske hans skull, att han inte kommer hålla på och strula med Niklas inom synvinkel för Adrian. Och tydligen så tycker då inte Jess att det är okej att Adrian håller på och strular med andra tjejer framför henne. Jag vet inte hur riktigt man ska tolka det här, för det känns bara alla överreagerar just nu i situationen som det är. Och allt börjar liksom med att han bara snackar med någon, och då ska det redan komma svartsjuka om att tro att han håller på direkt och limma på någon. Jag gillar inte att se mina ex hålla på med andra tjejer framför mina ögon. Jag kommer försöka att inte hålla på med killar framför Adrians ansikte om inte det liksom är leklek. Som hon säger, hon är ändå på något sätt schysst att hon ändå vill visa respekt för Adrian genom att inte hålla på med killar liksom medan han tittar på. Och Adrian, om han gör det, då är det i så fall han som gör felet av att kanske ta tjejen vid sidan av utan att Jess ser. Men det är ju upp till var och en. Men om han fejla på det, då kan inte han ha alla hjärnceller stabila. För jag tror det är lite grann så här med Adrian att ibland vet man inte riktigt vad man har honom. Att han kanske är schysst av en stund, och sen kanske det är lite fylla på det, slänger ut massor med grodor ur munnen, och att han är så där som handlar först och tänker sen. Fast egentligen ska det vara raka motsatsen. Men det är inte så lätt när typ fyllan slår till och det bara snurrar runt massor med hjärnceller och orden bara flyger runt överallt. Respektera att det är så jag känner i situationen. Absolut, men du kan... Bra! Jag gick in och la mig här. Men om du tar det imorgon så har du redan gjort bort det. Du respekterar jag gick inte in och la mig här själv. Allvarligt talat, alltså Adrian, allvarligt talat. Du är fucking äcklig alltså, på riktigt. Okej, nu vart det lite högre ljudnivå på rösterna här av att Jazz, hon nu har en vulkan vaknat till. Att magman börjar koka lite, och Adrian med sitt beteende framför henne så där, alltså det är på riktigt, det kommer att spåra. Nej, men han är äcklig alltså. Driver han? Efter en stund, om du liksom inte processerar informationen och liksom accepterar det, jag kan inte göra mig liksom, alltså, inget spöke, jag är ju där, jag måste ju liksom få vara, leva och... Ja, att han är sin egen personlighet och att han måste få göra lite vad man vill. Men när det kommer till X on the Beach-huset, och han är nu under samma tak med ett av sina tidigare ex som man vet är extremt svartsjuk, så det här bådar verkligen inte gott. Gå fucking vidare! Men alltså, lyssna, nu är du drama queen. Antingen så pratar du ordentligt, eller så släpper jag det. Pratar med det. Och så kan du tagga och sova. Nu tror jag att Adrian inte har alla hästar i stallet. Att på något sätt fyllan nu tar över, och han vill nog inte ta det här personligt. Utan att Jess, ja, hon är nog lite mer medveten och vill bara förklara. Men Adrian nu bara går in genom ena örat och ut genom det andra. Det är så det känns just nu. Oh my god. Är du allvarlig eller? Är du allvarlig? Alltså, du är fucking retard, Jesse. Adrian, du förminskar min åsikt just nu. Ja, när Adrian säger en sån där sak mitt framför ögonen på henne, när hon bara sitter där bredvid och försöker i lugn och ro prata ut om det, så då förstår jag fullständigt att Jess efter den här säsongen nog inte vill ha någonting med Adrian att göra. Det har man nog på känn. Alltså, förlåt, men du hör allt ni har sagt. Nej, tryck inte fucking ner hennes mening. Kan du gå ut härifrån? Nu är jag inte riktigt med. Alltså, vad får Sara att tro att hon bara kan droppa in så där? Vem är hon? Någon sådär som vill avbryta i mitt i en diskussion? Nu var det ju Jess och Adrian som snackade, och Sara alltså kommer och typ backar upp för Jess. Vad är det här? Är du värsta feministen eller vadå? Men jag litar inte på hur du pratar med okay. henne. Men är du någon soskärring som det bara konspirerar? Det är jag fucking ska bli det också. Oj, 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 oj. Nu tror jag Adrian har gått över gränsen, för det där är nog inte det bästa alternativet att säga till någon. Och han har inte ens känt Sara i mer än, vad är det, några timmar in i huset, och säger så till henne när hon bara står där
typ nej alltså det här nu på riktigt, nu är stubinen tänd, det kan jag lova. Jag blev jättetriggad av det Adrian sa. Och sen var det liksom, jag såg rött typ direkt jag gick in dit. Så att det hade nog inte spelat någon roll. Jo, men du kanske bör tänka lite grann om att inte hålla på att gå rakt in i en diskussion när två försöker prata ut om kanske deras tidigare liv, tidigare relationer och sånt där. Och att det har blivit problem och sånt. Och kom ihåg, du snackade ju med Adrian innan. Och så bara, nu har du vänt på steken och nu har du gått över till Jasses sida. Du går in och avbryter. Så du ska tagga ner lite, lilla damen. Adrian, skärp dig. Okej. Lilla damen. Lilla damen! Ta dina 2,30... Skojar du med mig att galla med lilla damen? Som jag sa, alltså på en gång, lilla damen. Det här, alltså hon är den mest överreagerade deltagaren i det här säsongen just nu, måste jag säga. Fy satan vilken låg personlighet hon har. Och vilken bara reaktion hon får av en sån liten komplimang. Alltså hon Sara, hon kan, hon är verkligen inte alla hästar i stallet heller. Alltså hon är ju helt bränd. Kommer sätta dig rätt så mycket på plats. Lilla du är Lara, liten jävla prick. Du är liten prick. För henne vet jag inte vad prick är, det stort eller litet eller någonting. Men hon är ju liksom bara en liten bakterie. Och det kan jag lova er, det är typ miljoner gånger mindre än en prick. Så hon Sara, hon ska tagga ner med sin attityd. Du är otrogen mot en fucking strippa. Och du bara alldeles med fucking skit. Alltså snart, nu vet jag inte hur länge till jag orkar kolla på det här. Jag tror att det är första gången, eller kanske en av de gångerna nu som det här händer i Ex on the Beach, att någon får en, alltså en lobba i ansiktet. Och det är Adrian av allihopa som får det av lille kaxige, lilla bakterien Sara. Som jag sen hade på känn redan att det här kommer spåra ur, men av allt bara en liten diskussion leder till att Adrian alltså får en snorloska av en av kanske den här säsongens mest värdelösaste deltagare. Han kallade mig för lilla gumman, lilla, alltså väldigt patroniserande, och det är det värsta jag vet. Jo, men du kanske fick lite karma där av att, tänk på nästa gång, att innan du bara droppar in mitt i en dialog mellan två personer så ska du vänta tills de har pratat klart. För att det där är inte acceptabelt, att du liksom bara går och lägger dig i mitt i allting. På riktigt, vem tror att du är? Andas, andas. Jag är lugn, jag är lugn. Nej, men alltså Sara typ, alltså jag såg henne i den spegeln från rummet. Jag såg att hon stod och lyssnade. Alltså jag bad henne lugnt gå ut ur rummet. Alltså jag vet inte, 20 gånger. Ja, hon även stod och smyglyssnade. Och Adrian liksom såg det. Han bad snällt henne att gå ut därifrån så de kunde prata. Men hon bad att fästa sig fast som en fästing mitt i den här dialogen. Och det liksom resulterade med att hon får ju såklart komplimanger för att hon inte lyssnar, ingen som helst respekt, och då måste hon hämnas med att loska. Alltså, satan, det är provocerande att se en sån dålig person som den här Sara är. Alltså hon har verkligen sjunkit ordentligt i ögonen. Jag bara, kan du vara snäll och gå ut så att vi som har ett förflutet kan få prata i fred? För du är ett fucking random jag känt i 6 timmar liksom. Vad du har för insikt i vårat liv är liksom så här, det är lika mycket jag kan liksom om så här Kinas liksom ekonomi typ. Så bara, get the fuck out here. Nu vet jag inte riktigt hur jag känner just nu, för att jag kan ibland bli en sån där att när jag ser något orättvisa på typ någon film, någon ser någonting, då vill man typ bara hoppa in genom skärmen och få liksom ändra på ordningen så det blir liksom bättre. Och det här är just nu, det här provocerade mig ordentligt. Det skriker liksom nu inombords över hur himlans låg person den här Sara är. Det kanske känns som att jag vill skapa drama nu, men nu står jag för det jag säger. Och alltså jag tycker att Adrian, ja, han kanske inte är den smartaste deltagaren. Han kanske säger saker som han egentligen ska säga någonting. Men bara att Sara liksom visar sån himlans respektlöshet med att hon lägger sig i när Adrian och Jasse försöker prata ut om i en diskussion. Och hon
inte vill gå därifrån när Adrian ber snällt. Och att då vill han såklart ge lite komplimanger av att här får du för att du inte lämnar vår diskussion. Och då blir hon utåtagerade, drar igång värsta kaoset, höjer tonen och ger honom liksom en snorloska. Ja, alltså riktigt, hade jag fått den här chansen att skicka ut någon, jag hade skickat ut Sara liksom med huvudet för att hon sjönk så himlans extremt mycket. Eller det har hon typ gjort det tidigare säsonger också. För att hon är verkligen sån här, hon tänker sig inte heller för att hon utåtagerar, tror att hon är värsta coolingen, men egentligen hon är bara så himla låg. Jag står för det jag säger. Om ni tycker att du är taskig som håller på att ta upp komplimanger om sådär, tyck det då. Men jag är jag. Jag säger exakt vad jag tycker, så det får ni bara acceptera. Men i alla fall, tusen tack att ni väl ändå droppar in på den här lilla videon. Det har varit mycket drama som ni kanske märkte, men nu har jag sett och nu har jag fått min uppfattning om vissa av deltagarna, och det här, jag är verkligen glad över att de som är i huset, de är inte kanske de intelligentaste, så man kan åtminstone känna sig smart. Så tyckte du om den här reaktionen och vill gärna se mer såna här reaktioner på min kanal, så får du absolut tumma upp den här videon, och glöm såklart inte att prenumerera på kanalen om du inte redan gör det, och även slå på notifikationsklockan. Och ha det riktigt bra med dig, och ha en fortsatt grym härlig höst/vinter, så ses vi helt enkelt i nästa video.